Så där, nu har jag satt fast allting. Och det jag ska göra nu det är att jag helt enkelt spikar fast den i karmen. Det jag försökte vara noga med är dels att den ska bli jämn i nederkant så att jag får ett snyggt fönsterbräde. Och sen att den inte blir ojämn i sidorna. Sådär då. Då var fönstersmygen på plats. Fördelen med att använda den här metoden är att när jag sätter ihop dem i hörnet så är det egentligen har jag ju byggt en låda faktiskt. Så minskar risken att fönstersmygen går isär här uppe i hörnet med tiden när huset rör på sig och så vidare. För ett annat sätt är att man skruvar den in i väggen så här. Men här tycker jag att det funkar ganska bra. Så där, dels är jag 6 stycken likadana fönster. Jag kan massproducera dem på det här viset. Och det blir rationellt och det blir ganska likadant och sådär. Hoppas du har snappat upp någonting. Jag ska ta tag i de 2 sista nu. Och lycka till med dina fönsterprojekt där hemma.